ronda, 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 aldrig, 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 aldrig. Vän, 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 vän. Stå, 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 stå. Grön, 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 grön. Godis, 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 godis. Skära, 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 skära. Gris, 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 gris. Fot, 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 fot. Lära sig, lära sig, lära sig, lära sig. Runda, runda, aldrig, aldrig, vän, vän, stå, stå. Grön, grön. Godis, godis. Skära, skära. Gris, gris. Fot, fot. Lära sig, lära sig. Potatis, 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 potatis. Låg, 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 låg. Simma, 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 simma. Känsla, känsla, känsla,
känsla, dö, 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 kärlek, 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 tillbaka, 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 mycket, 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 blåsigt, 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 katt, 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 potatis, potatis, låg, låg, simma, simma, känsla, känsla, dö, dö, kärlek, kärlek, tillbaka, tillbaka, mycket, mycket, blåsigt, blåsigt, katt, katt, lejon, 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 säga, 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 byxor, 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 blåsa, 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 när, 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 penna, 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 steka, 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 börja, börja,
Börja. Börja. Dotter. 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 Dyr. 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 Lejon. Lejon. Säga. Säga. Byxor. Byxor. Blåsa. Blåsa. När. När. Penna. Penna. Steka. Steka. Börja. Börja. Dotter. Dotter. Dyr. Dyr. Måla. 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 Prata. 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 Tryck. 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 Beröm. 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 Hacka. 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 Kläder. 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 Familj. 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 Mormor. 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 Kock. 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 Sjunga. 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 Måla. Måla. Prata. Prata. Tryck.
Dryck. Beröm. Beröm. Hacka. Hacka. Kläder. Kläder. Familj. Familj. Mormor. Mormor. Kock. Kock. Sjunga. Sjunga. Baseball. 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 Törstig. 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 Flyga. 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 Stark. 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 Hjälp. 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 Kropp. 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 Sälja. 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 Förlåt. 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 Elefant. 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 Billig. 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 Baseball. Baseball. Törstig. Törstig. Flyga. Flyga. Stark. Stark. Hjälp. Hjälp. Kropp. Kropp. Sälja. Sälja. Förlåt. Förlåt. Elefant. Elefant. Billig. Billig.
Tidigt. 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 Sätta. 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 Häst. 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 Polis. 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 Ung. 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 Lycklig. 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 Besök. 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 Gul. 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 Golv. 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 Tumme. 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 Tidigt. Tidigt. Sätta. Sätta. Häst. Häst. Polis. Polis. Ung. Ung. Lycklig. Lycklig. Besök. Besök. Gul. Gul. Golv. Golv. Tumme. Tumme. Blå. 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 Ensam. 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 Snabb. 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 Jacka. Jacka. Jacka.
jacka, betala, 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 vatten, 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 middag, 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 öppna, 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 strumpor, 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 skratt, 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 blå, blå, ensam, ensam, snabb, snabb, jacka, jacka, betala, betala, vatten, vatten, middag, middag, öppna, öppna, strumpor, strumpor, skratt, skratt, lila, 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 ägg, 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 använda sig av, använda sig av, använda sig av, använda sig av, äta, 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 tillsammans, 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 köpa, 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 mat, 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 caps, caps,
Caps. Caps. Smörgås. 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 Döda. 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 Lila. Lila. Ägg. Ägg. Använda sig av. Använda sig av. Äta. Äta. Tillsammans. Tillsammans. Köpa. Köpa. Mat. Mat. Caps. Caps. Smörgås. Smörgås. Döda. Döda. Svag. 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 Ner. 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 Följ. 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 Brun. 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 Studerande. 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 Mjölk. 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 Säker. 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 Sväng. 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 Bakåt. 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 Tå. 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 Svag. Svag. Ner. Ner. Följ.
Följ. Brun. Brun. Studerande. Studerande. Mjölk. Mjölk. Säker. Säker. Sväng. Sväng. Bakåt. Bakåt. Tå. Tå. Tala. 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 Tjock. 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 Små. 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 Lång. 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 Post. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Fläsk. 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 Falla. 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 Läkare. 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 Inbjudan. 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 Tala. Tala. Tjock. Tjock. Små. Små. Lång. Lång. Post. Post. Känna till. Känna till. Fläsk. Fläsk. Falla. Falla. Läkare. Läkare. Inbjudan. Inbjudan.
Gråa. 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 Tacka. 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 Knä. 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 Ursäkt. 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 Borsta. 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 Molning. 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 Skrivbord. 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 Skriva. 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 Öra. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Gråa. Gråa. Tacka. Tacka. Knä. Knä. Ursäkt. Ursäkt. Borsta. Borsta. Molning. Molning. Skrivbord. Skrivbord. Skriva. Skriva. Öra. Öra. Tycka om. Tycka om. Arbete. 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 Frukost. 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 Björn. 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 Gaffel. Gaffel. Gaffel.
Gaffel. Jobb. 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 Hög. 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 Dålig. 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 Kort. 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 Bära. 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 Häftigt. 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 Arbete. Arbete. Frukost. Frukost. Björn. Björn. Gaffel. Gaffel. Jobb. Jobb. Hög. Hög. Dålig. Dålig. Kort. Kort. Bära. Bära. Häftigt. Häftigt. Skrika. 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 Kanin. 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 Räv. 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 Moster. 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 Rena. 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 Tå. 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 Närvarande. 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 Kjol. Kjol.
Kjol. Kjol. Hård. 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 Flytta. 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 Skrika. Skrika. Kanin. Kanin. Räv. Räv. Moster. Moster. Rena. Rena. Tå. Tå. Närvarande. Närvarande. Kjol. Kjol. Hård. Hård. Flytta. Flytta. Kör. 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 Långsam. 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 Bröst. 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 Röd. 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 Valp. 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 Orm. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Både. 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 Stol. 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 Känna. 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 Kör. Kör. Långsam. Långsam. Bröst.
Bröst. Röd. Röd. Valp. Valp. Orm. Orm. Tvärs över. Tvärs över. Både. Både. Stol. Stol. Känna. Känna. Stor. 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 Växla. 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 Hitta. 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 Tvätta. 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 Fattig. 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 Hoppas. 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 Brorsan. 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 Läsa. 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 Stövlar. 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 Drön. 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 Stor. Stor. Växla. Växla. Hitta. Hitta. Tvätta. Tvätta. Fattig. Fattig. Hoppas. Hoppas. Brorsan. Brorsan. Läsa. Läsa. Stövlar. Stövlar. Drön. Drön.
Leende. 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 Anlända. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Resten. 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 Oroa. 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 Torr. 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 Skön. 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 Tror. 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 Låna. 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 Farbror. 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 Leende. Leende. Anlända. Anlända. Kolla på. Kolla på. Resten. Resten. Oroa. Oroa. Torr. Torr. Skön. Skön. Tror. Tror. Låna. Låna. Farbror. Farbror. Näsa. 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 Fylla. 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 Gryta. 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 Komma. Komma. Komma.
komma fisk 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 värma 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 väska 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 färg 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 mage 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 näsa näsa fylla fylla gryta gryta komma komma fisk fisk värma värma väska väska färg färg mage mage hatt hatt ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar fram tills fram tills fram tills fram tills ganska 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 socker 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 bra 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 gå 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 se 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 hoppa hoppa
Hoppa. Hoppa. Kök. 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 Innan. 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 Ha kvar. Ha kvar. Fram tills. Fram tills. Ganska. Ganska. Socker. Socker. Bra. Bra. Gå. Gå. Se. Se. Hoppa. Hoppa. Kök. Kök. Innan. Innan. Leva. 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 Ringa. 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 Håll. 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 Kniv. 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 Behöver. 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 Ge. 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 Klocka. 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 Lätt. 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 Sylt. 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 Igen. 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 Leva. Leva. Ringa. Ringa. Håll.
Håll. Kniv. Kniv. Behöver. Behöver. Ge. Ge. Klocka. Klocka. Lätt. Lätt. Sylt. Sylt. Igen. Igen. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Volleyboll. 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 Djur. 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 Fotboll. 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 Öga. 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 Sjuk. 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 Efter. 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 Bok. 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 Gråta. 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 Go. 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 Koka upp. Koka upp. Volleyboll. Volleyboll. Djur. Djur. Fotboll. Fotboll. Öga. Öga. Sjuk. Sjuk. Efter. Efter. Bok. Bok. Gråta. Gråta. Gå. Gå.
Lyssna. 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 Söt. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Studie. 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 Lim. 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 Sitta. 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 Varm. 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 Sax. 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 Prova. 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 Mus. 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 Lyssna. Lyssna. Söt. Söt. Ring upp. Ring upp. Studie. Studie. Lim. Lim. Sitta. Sitta. Varm. Varm. Sax. Sax. Prova. Prova. Mus. Mus. Ansikte. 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 Lärare. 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 Myra. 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 Tallrik. Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Bära. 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 Uppsättning. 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 Anka. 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 Spela. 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 Sur. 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 Linjal. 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 Ansikte. Ansikte. Lärare. Lärare. Myra. Myra. Tallrik. Tallrik. Bära. Bära. Uppsättning. Uppsättning. Anka. Anka. Spela. Spela. Sur. Sur. Linjal. Linjal. Tand. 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 Promenad. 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 Axel. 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 Dun. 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 Arm. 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 Bra. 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 Mellan. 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 Hata. Hata.
Hata. Hata. Dryck. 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 Så. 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 Tand. Tand. Promenad. Promenad. Axel. Axel. Dun. Dun. Arm. Arm. Bra. Bra. Mellan. Mellan. Hata. Hata. Dryck. Dryck. Så. Så. Ut. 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 Blomma. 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 Fråga. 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 Runt. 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 Ris. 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 Sluta. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Get. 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 På. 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 Fånga. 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 Ut. Ut. Blomma. Blomma. Fråga.
Fråga. Runt. Runt. Ris. Ris. Sluta. Sluta. Ha sönder. Ha sönder. Get. Get. På. På. Fånga. Fånga. Vänta. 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 Fröken. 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 Slips. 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 Får. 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 Suddgummi. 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 Salt. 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 Nu. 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 Plocka. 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 Lektion. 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 Växa. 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 Vänta. Vänta. Fröken. Fröken. Slips. Slips. Får. Får. Suddgummi. Suddgummi. Salt. Salt. Nu. Nu. Plocka. Plocka. Lektion. Lektion. Växa. Växa.
Smutsig. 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 Kall. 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 Av. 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 Träffa. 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 Nacke. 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 Göra. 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 Vår. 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 Dansa. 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 I. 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 Räkna. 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 Smutsig. Smutsig. Kall. Kall. Av. Av. Träffa. Träffa. Nacke. Nacke. Göra. Göra. Vår. Vår. Dansa. Dansa. I. I. Räkna. Räkna. Dörr. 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 Byta. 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 Punkt. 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 Gammal. Gammal. Gammal.
Gammal. Avsluta. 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 Lära. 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 Springa. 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 Ljuv. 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 Snabbt. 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 Vegetabiliska. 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 Dörr. Dörr. Vita. Vita. Punkt. Punkt. Gammal. Gammal. Avsluta. Avsluta. Lära. Lära. Springa. Springa. Ljuv. Ljuv. Snabbt. Snabbt. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Start. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Höger. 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 Anteckningsbok. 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 Skjorta. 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 Ful. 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 Klassrum. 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 Ha. Ha.
ha, ha, nötkött, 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 nötkött. Kanske. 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 Start. Start. Njut av. Njut av. Höger. Höger. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Skjorta. Skjorta. Ful. Ful. Klassrum. Klassrum. Ha. Ha. Nötkött. Nötkött. Kanske. Kanske. Kyckling. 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 Peppar. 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 Sjuksköterska. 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 Svart. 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 Arg. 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 Vilja. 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 Tandläkare. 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 Armbåge. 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 Tärningar. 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 Baka. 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 Kyckling. Kyckling. Peppar. Peppar. Sjuksköterska.
sjuksköterska, svart, svart, arg, arg, vilja, vilja. Tandläkare. Tandläkare. Armbåge. Armbåge. Tärningar. Tärningar. Baka. Baka. Sova. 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 Stänga. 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 Väder. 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 Trevlig. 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 Delfin. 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 Hund. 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 Dra. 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 Farfar. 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 Frånvarande. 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 Svår. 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 Sova. Sova. Stänga. Stänga. Väder. Väder. Trevlig. Trevlig. Delfin. Delfin. Hund. Hund. Dra. Dra. Farfar. Farfar. Frånvarande. Frånvarande. Svår. Svår.
Ledsen. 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 Bakom. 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 Våt. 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 Cykel. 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 Hungrig. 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 Mor. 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 Mun. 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 Skicka. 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 Alltid. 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 Rör. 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 Ledsen. Ledsen. Bakom. Bakom. Våt. Våt. Cykel. Cykel. Hungrig. Hungrig. Mor. Mor. Mun. Mun. Skicka. Skicka. Alltid. Alltid. Rör. Rör. Groda. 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 Kontrollera. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Passera. Passera. Passera.
Passera. Bröd. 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 Rik. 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 Ben. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Förstå. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Groda. Groda. Kontrollera. Kontrollera. Ha på sig. Ha på sig. Passera. Passera. Bröd. Bröd. Rik. Rik. Ben. Ben. Skaffa sig. Skaffa sig. Förstå. Förstå. Stanna kvar. Stanna kvar.